Då släpper vi iväg dem. Är det så att det är Anneli Sundell som tar starten? Det är det väl? Sundell är fyra fram till start här. Då är det någon vi saknar. Sundell i ledningen i alla fall. Rosendahl på en andra har vi där. Sen är det en Saab-åkare, antingen Hyttinen eller Åsberg. Ja, Rosendahl ställer sig lite på tvären. Johanna Hyttinen är det som ligger på tredje plats. Försöker att hitta lucka. Sen har vi Klara Andersson. Då är det Martina Åsberg som inte kommer fram till start samtidigt då som Hyttinen på Sundell. Rosendahl kunde inte stänga igen där. Hyttinen försöker att hitta plats på insidan av Sundell, men det är fortfarande Sundell som håller täten. Ja, då flyttar. Men vad fan gör du Hyttinen? Tidigare kommer Rosendahl tillbaka. Hyttinen då gör ett misstag där nere i långvägen. Det går lite för fort då. Har de bara ett varv på sig här att försöka komma ikapp och förbi då? Och det undrar jag, det är lite mer skott som händer ut i den. Inget misstag utav Sundell, heller inte Rosendahl. Utan det blir en hitseger till Anneli Sundell. Ställer Rosendahl då på andra platsen. Johanna Hyttinen kommer vi att få in på en tredje. Och så får vi på finare platsen.